God morgon, god morgon, god morgon. Det är lördag, någonting, men jag kommer inte längre upp i något och hör nu vilken dag det är. Och välkomna till en ny vlogg, det var fett länge sedan jag vloggade, men ni är välkomna i alla fall. Det var fett länge sedan jag gjorde en vanlig, alltså vanlig så här vardagsvlogg. Men nu känner jag att nu är det dags igen, för sist var vi i Prag. Och jag kan länka någon någonstans här i hörnen. Och jag sitter just nu på cykeln, så det blir lite svårt att röra. Men jag kan faktiskt cykla utan händer. Jag är lite fräsig i alla fall. Nu ser vi på väg till jobbet, för jag ska öppna där. Och bara chilla loss. Och liksom, jag tror inte det kommer hända så jättemycket. Så det ska vara en lugn lördag. Jag känner dock att man kommer in på jobbet nu. Man känner värme, lycka och kärlek. Men nu ska vi börja jobba. Senare ska vi, jag ska nog ta plocksalladen. Så jag är med sen till Ica till plocksalladen. Men nu måste vi följa jobba och vara duktiga. Det var ganska lugn upp det, vilket var skönt. För liksom man får panik på när det är för mycket folk som kommer på öppning. Man kommer bara, jag hinner inte. Men alltså alla vill inte ta kassan, typ inget tog kiosken i början. Jag bara, ta kioskerna, det är mycket smidigare, enklare för alla. Nej, men nu ska vi gå och köpa plocksalladen. För att jag är jättehungrig, jag känner att jag kan inte äta donken varje dag. För det är liksom, någon måtta här i livet får det vara. Och jag känner att jag är värd en hälsosam, god, nyttig sallad innan jag ska svulla tårta. Vi ska fira Hudda idag. Liksom, congratulations to you. Eftersom att jag aldrig är inne på den här Ica, så blir stora bekymmer. Vart kan plocksalladen vara? Men vi lär och märka, se vart vi hittar. Jag ska inte ha sånt där nyttigt shit. Det där är not my thing. Jag har hittat. Så men då vi får förra plocksallad och det var väldigt fett billigt. Jag tycker min gick bara på typ 89 kronor. Den brukar typ gå på, vad ska man säga, typ ish 120 kronor. Så det är ett fett stort kap, nu måste vi äta. Min mage bara kurrar som var den. Och jag bara njuta av att ha rast och bara sitta ner. Och så ska vi snå lite från jobbet för att, kuss, man får vara lite snål. Slitat för dagen och det var så nice eftersom jag så runt i ryggen. Jag vet inte vad jag har gjort, det har funnits några dagar. Och bara funnits här och jag bara vet inte vad jag har gjort. Det bara gör ont, jag känner mig som en liten tant. Och så kommer han och bara, vill du sluta? Man bara, det vill jag. Så nu ska vi cykla hemåt om jag överlever. Men så länge jag inte alltså, du sträcker på mig så överlever jag. Så det är nice. Om jag kommer in i mitt skåp. Nej, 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 det kommer jag inte. Men du, nu bara rulla fram så här och bara kör på och kämpa. Och så kommer här en uppförsbacke. Sveriges, okej det är inte en stor uppförsbacke, men ändå en uppförsbacke. Så kommer här bara, och den Fredrik har ont i sin rygg, har ingen motion, klarar inte av sånt här. Men vi cyklar på, okej. Enligt den där skylten ska jag cykla på vänstersidan. Sen cyklar vi på vänstersidan så jag inte går på någon så här gollist. För gollisterna, det är de man inte kan lita på i samhället. Åh gud, jag kan knappt cykla. Men vi kämpar oss på. Och sen är jag så nervös här över inne bara. Sen när du kommer hem måste du kolla källaren. Och jag bara, varför då? Hon bara, kolla bara. Och jag bara, vågar. Hon bara, ja. Jag bara, jag tror inte jag vågar faktiskt. Grejen är att vi ska börja hyra ut vårt garage så att, liksom, att vi inte själva kommer kunna använda det. Och liksom, vi har alltid haft så mycket plats där. Och mer plats än vad vi behöver. Och nu har det typ varit så här att jag bara, nej, alltså jag kan inte ha i det där extra garaget som vi hade. Så att, nej. Nu ska jag ställa min cykel här och låsa fast den där träpinnen. Ja, då går vi ner och kollar och så står på källardörren. Eftersom man bara, nu ska vi kolla källardörren. Källardörren. Va? Okej. Nej. Källardörren. Jag förstår inte vilken källardörr hon menar, för jag ser inget konstigt på någon av källardörrarna. Hallå! Nej, det är väldigt oklart vad Sabrina menar med källardörr. Hallå! Ja, det var tydligen jag som var den förvirrade själen. Jag hade råkat läsa fel. Det stod tydligen källartrappen, inte dörren. Vad fint den har gjort. Du har gått alla färgmärken från trappan. Duktig är Sabrina. Och så hörde jag precis att jag tar till mina Fredrik. Fredrik! Satan! Gick du in i mitt rum, satan? Jag orkar inte. Nej, nej, satan, nej. Nej, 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 nej. Ja, jag har fått en jättebra idé. Vi ser ju att de här väggarna är som kartong typ i målarfärg. Ja. Så, så. Jag ska bygga en vägg av kartong och vit målarfärg.
fint. Det är så smart. Det är så smart. Titta, så vet du vad jag köpt. Vänta, nu jävlar ska jag bygga mig. Jag har köpt den här kludd man hade i skolan. Så den forskar på min i väggen. Det är med spik. Jag kollar inte både butiken och man inte. Silvertejp till baksidan. En powerade för att... Och serpentiner. Du brukar fråga, du brukar alltid bara, jag har inte några pengar. Det här är ganska anledning, varför har du inte några pengar kvar? Hej! Hej! Kalla, vi har kommit en bit med vår väg, den ser jättehemskt ut. Nelly hade precis sen det var stor, jag vet inte om det syns, men han hade sönder den. Man bara, varför hade sönder den var stor? Och nu ska vi blåsa ballonger. Det är för mycket sallad. Ja, nej, vänta, för mycket sallad så går det utför. Vi ska blåsa ballonger. Nelly kan tydligen inte knyta ballonger. Så jag hon ska blåsa och jag knyter. För att jag kan knyta ballonger. Sen har vi gått på väg. Sen ska vi baka tårta snart. Tårta! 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 Nej, men nu ska vi baka tårta, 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 tårta. Spiller du mina M&M's? Nej, det var sabbe med jag äter dem. Tårta, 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 tårta. Mmm, you like it. Jeez. Jag måste få njuta lite här i livet. Rumskamrater, ni får använda min kitchen hur mycket ni vill, när ni vill, så länge ni tar hand om vet vad ni gör. Den här går ju få bort och det gick jättelätt. Okay, den här. Jag hittade det här på webben om visserligen. Ja, men va? Nej, men den här, den sitter fast och jag har skruvat här och där. Jag vågar knappt röra någonting. Man bara, hur? Vad ska jag göra? Men det finns ju grädd i alla fall, så det är nice. På äventyr till Donken, jag känner lite så här spontant egentligen. Man bara, vi är hemma hos oss, vi kan göra någonting och äta. Men nej, bara, jag vill ha Donken. Vi bara, okej, vi fixar och löser. Så nu ska vi till Donken och äta. Tyvärr kommer det bli min Donken, så man kan inte säga att vi får någon rabatt. Men jag känner, vad gör det om 100 år? Så länge jag får någonting att äta, så kommer jag överleva, bli lycklig, bli ro i själv. För man kan inte sitta en massa med tårta utan att ha mat i magen. Liksom, det funkar inte så. Aj, min maha, rygg! Oh gaga! Hejsan, en naturell... Double cheese meny med Cola Zero. Ja, vad fan? Nej, det var bra så. Det blir 201 kronor här på plats. Tackar. Har vi beställt mat? Jag gnäller över ett offer. Nelly är taskig. Tack Nelly. Oh my god. Men vi har mat nu. Det är Sveriges wastigaste mat. Och de gjorde fel. Alla kan inte vara lika bra på Donken som jag är. Men de gjorde fel när man bara, den här pommen får inte serveras egentligen. Men det gör den ändå. Kan ingenting. De tvingade mig elak. Nej, vi tvingade inte Nelly. Vi ville bara att hon skulle få lite vuxen poäng och våga göra någonting själv. Nej, men vi väntar i alla fall på Hudda just nu. Och grejen är så här, Nelly sitter och swipar lite på min Tinder. Tänkte det var inte kul. Och så kommer upp Sveriges, nej, världens snyggaste person typ. Och han var så snygg, hade muskler, tatueringar. Han hade allt. Vem swipar vänster? Jag råkar, jag skulle swipa höger. Danta och Kai. Men nu väntar vi i fall på att Hudda ska komma så vi kan grattas. Eller hon kan grattas. Vi kan grattas, så du ska gratta oss. Gratta, gratta oss. Hon förtjänar ingen gratt. Hudda is on the way. Så jag ska hämta tårtan. Och så ser ni hur fin den har blivit. Finns det någonting finare? Nej, inget finare än tårta gjort av oss. Så måste vi lösa detta så att detta är kaos, det är panik. Men så länge inte Linnea hemma så är det lugnt. Ja. Kom igen.
jag är med. Svärtisar! Jag fyller inte ha det vaten förrän du var då. Va? Ni men ju hur det är. Vi har tårtan här. Och jag ger mig en sked, ja, tårta. Ja. Ja, det är nog det är. Varsågod. Så ja. Kan du ta det för den där? Nu ska vi bara äta och njuta. Och nu ska nördarna sitta och spela lite Mario Kart. Eller Kart Mario. Jag är här. Och frågan är ju, vem ska vi vinna? Jag tror på Nelly. Nej, jag tror inte på mig. Jag tror. Nej, ingen tror på Nelly tyvärr. Varför är det bebisar? För man kan välja bebisar för att gå och lägga. Nej! Sabbe, på riktigt! Helvete! Nej, du slapp min blixt för att ramla. Ja. Och helvete. Nej, jag ramlade ner igen. Skojar du? På samma bana 4 gånger. Då kan jag bli sent. Jag ska upp till dig snart för att jobba igen. Jag orkar inte mer. Så vi hörs och syns. Puss och kram. God natt!